Här står det faktiskt Danne Javens Game Development Business. Jag antar att det är det här huset. Exakt, så nu ska vi antagligen gå in här och står det Vault Unlocks at Computer Level 2. Här är Isabelle, jag har redan en sån här dekreterare. Ja, Isabelle heter min också. Ja. Oh, här, kan man, här är min dator! Oh, det här jag gör mitt spel! Fast, vänta. Ja, mitt Vault är level 0. Ja, exakt. Ditt Vault är level 0, men det unlockas på level 2. Så vi ser upp i hörnet vilken level vi är. Vi är level 1. Sätter vi datorn där? Då ska du skapa ett spel. Oj! Men okej. Okay. Så ja, vi kan välja om vi vill skapa ett spel, om vi vill kolla analytics på hur bra våra spel har gått. Ja. Eller om vi vill advertisa current game. Vad betyder det? Att, man... att du gör reklam för det. Okej, okay. Men vi måste börja med att skapa alltså, första... Exakt, vi tar skapa ett spel. Finish tutorial för. Va? Men vadå? Jaha, det står där uppe, vad vi ska göra. Walk into your office and open up the shop. Jag har gjort det, eller va? Vad är shoppen då? Hur öppnar man det? Jag har ett garage här. Har du? Ja, det har jag med. Oh, jävlar vad fort man kunde springa. Ja, oh, här har man så här paint vehicle och spawn vehicle. Okej, okay, men varför? Hej, jag har en bil. Ja, jag också. Ja, jag kommer till dig och så kan vi klura ut här tillsammans. Ja, ah, hej Danne. Hej. Hej, kan jag använda ditt garage? Ja, fan. Jag försöker bara veta, ta reda på hur jag ska öppna min affär. Ja, alltså det är ju inte ens en affär egentligen. Du nej, alltså, det är bara ett kontor. Exakt. Det är ingen butik. Jätteknasigt. Vänta, kolla, här kan jag ju sätta upp ett... Men jag har ju den här ett bord. Ja, exakt, jag har ju den. Om vi provar ändå då, då ser det ut det. Det kanske är, ja. Det kanske är att vi fick det bordet ja, då. Ja, click on the desk. Click here to hire and hire Aiden. Nu ska vi hire någon här. Okej. Okay. Oh, för vi måste hyra någon. Vi kan inte sitta själva bara. Nej, just det fan, okej. Okay. Okej. Okay. Click here and... Ja, oh, här, kolla. Klicka på det så står det hire. Okej, okay, vänta, jag ska köpa en först. Är det to gör så här. Och jävla jobbigt att den vänta, sitter precis... Nu förstår jag inte. Okej, okay. Ja, klicka ut bordet. Så. Och se sen för att ta bort det. Och då kan jag klicka på den. Där, och kolla på hire nu. Han jobbar gratis, noll cash i månaden. Va? Vad är det för idiot som jobbar? Ah, ja. Ah, ja. Men det är just specifikt developers eller? Nej. Your employee will now work on new games, increase the quality of them. Han, okay. Han sitter här nu och det bara plussar. Han skapar spel åt mig. Ah, ja, jag kollar också. Men vilket spel skapar han? Ja, det vet jag inte. Ja, det är nästa GTA är det, så han håller på med. Han har telefon här. Fire klick eller upgrade. And view their happiness. Vi måste kolla hur lyckliga de är. Jaha, okej. Okay. Okej, okay, han är 98. Happiness 98. Oj, hur ska... Det kommer ju dras ner. Ja. Frågan är... Kan jag traina? Ja. Vänta, open the shop, open the entertainment page and buy a water dispenser. Jaha, open the shop, då menar de affären. De menar inte så här öppna affären för dagen. Eller öppna nej, alltså dagen. Öppna... Eller vad menar de då? De menar liksom just... Alltså shoppen. Men vad är shoppen då? Det är ju kundvagnen. Ja. Eller, ja. Så de menar liksom inte, inte open up okay, the workshop, ja. Utan det är liksom open the shop bara. And buy a water dispenser. Okej, okay, vad har vi water dispenser? Ja, den finns där. På, vart då? På vilken? Ja, den är markerad med så här grej runt. Ja, där. Drinks machine finns. Ja, där. Water dispenser. Okej. Okay. Jag kan titta den. Kostar ju fan 8000. Hur hade man haft råd med det om man inte fick pengar av honom? Awesome. Now let's make your first game. Nu är det klart. Varför måste man ha water dispenser? Ja, det är för att det kanske handlar om happiness kanske. Ja, han blir mer glad. Det är det, tror jag. Hans happiness är på 90 nu. Han blir sämre. Vi kanske måste göra om lön. Jag vet inte. Okej, okay, så jag startar gör ett spel nu. Men ska du sitta och göra det vid din dator eller? Ja. Kommer han efter spel göra ditt spel då kanske eller? Jag tror det. So let's start creating your first game. Throughout the dev process sliders will pop up to help you choose what's important in your game. Och sen får man välja vad det ska vara för spel. Så jag vill köra en tycoon. Definitivt. Vad är RPG för något? RPG role playing game. Det vill säga finns inget MMO? Jag vill nog köra RPG. Så vi kan ju köra olika. Ja, så jag kör en tycoon. Så vi får se vilken som levelar upp trycker bäst. Trycker man på krysset där. Eller? Ja, exakt, på krysset. Det känns som att man kryssar ner liksom allting bara. Ja, men det står i alla fall genre selected. Finished nu. Så finish. Och sen får jag pick a topic. Animal racing sport. Animal tror jag är ganska bra för tycoon. Då kan jag göra då kan jag sue tycoon. Fast alltså, vad fan, jag har spelat RPG-spel. Hur kan det här vara någonting av det ens? Jag har samma, jag får ta animal också. Ja, det är det som göra. Känns. Du kan ta racing. Nej, race måste vara animal. Choose a name for a game, okej. Okay. Kamphund. Animal Planet.
Okay, finished. Yes. En färg. Choose a color. Ja, det får bli rött för mig. Ja, för mig för att vara blått. Finished. Oj. Åh, plattform. Åh! Oh! Ja, just det. Man måste ha en licens till många plattformar. Så PC kostar ingenting. Nej, det kan man ju välja då. Ja, exakt. Och det har mest market share just nu. Mm, vi tar PC. Finish. Och så om det ska ha multiplayer. Det kostar jag inte råd med. Nej, och inte nog med det är låst också. Mm. Ja, råd har vi, men det är låst. Vi är inte level nog för det. Vi är fortfarande level 1, både du och jag. Ja, exakt. Okej. Okay. Price. Eller, price. Ja, vad fan ska det kosta då? Det är jättesvårt att veta. Ja, i början är det skitsvårt. Det kan vara billigt i början. Ja, jag kör $2. Jaha, jag tänkte ta 10 i alla fall. $10? Nej, okej, vi drar ner det. Alltså, jag funderar på, eftersom den låg på 1 från början, så känns som 1 borde vara normal. Fast det går inte lägre än 1. 2 är minst. Jag kan inte ens klicka på minus. Nej, men vi tar $3, tar jag. Okej, okay, jag kör 2. Säkert ska jag köpte 2. Det känns som du har rätt. Okej. Okay. Size. Nej, det går bara med. Då kör vi finish då. Finish där också. Och sen, vad ska vi satsa på? Jag vill satsa på map och design mest. Eftersom det är tycoon-spel så är det nog mest map och level design är ju bäst. Level design för mig också. Ja. Definitivt. Och sen lite på de andra kanske. Men ska man dra max på den eller? Nej, det är... Nej, vi borde nog aldrig dra max på någonting. Typ grafik lite grann. Typ så här känns ju lite fint. Ja, vi har typ lika. Ja. Ganska liknande. Finish. Finish. Okej. Okay. Ja, nu skapar den där uppe. Just det. Ja, vänta, om jag sitter i stolen skapar den snabbare då? Nej. Nej. Nej, det är han som skapar den. Det är min... Men han är jävligt olycklig nu. Eller ja, 69. Train. Det går inte att traina. Kan man uppgradera honom? Upgrade. Ah, vänta. Aha. Fas 2. Ah, okej. Okay. Choose which is most important for the game. Store gameplay, definitivt. Bara gameplay nästan. Det är tycoon-spel. Vem fan vill ha AI? Eller AI är fan bra i tycoon. Ja, det är fan story så. Jag kör väldigt lite story. Men alltså, ska man behöva ändra om per varje liksom, fas 2? Jo, sen när spelet är klart, det är då du går ut och säljer det till public. Okej. Så nu vill du bara liksom få spelet klart. Men kan man kanske, ska man ge honom lite vatten? Kan det vara det han blir glad över? Eller hur? Ja, liksom, det kanske är. Eller man kanske ska ge honom en matbit. Kanske. Ja, oh, phase 3. Choose which is most important. Okej. Okay. Character design. Ingenting av det här är värt för mig. Vad är art och... Jag gillar att du kan dra ner en helt. Alltså, grönt inte borta från developer. Nej, jag kör alla på samma höjst där. Finished. Jag har noll fans. Vad står i fans? Nere i vänstra hörnet där. Där är jag, inte där väl. Varför är det en röd tumme upp? Det är som att de har bara tagit tummen ner och vänt om. Jag fick en score här nu. Är det? Ja. Ja, där är jag. Ja, hur bra spelet gick? Mitt gick 40... Mitt gick 55 av 100. 59 av 100 gick mitt. Ja, det gick bättre. Fan, det gjorde det alltså. Finished. Alltså, nu kan man kolla på kanten där va? Ja, nu kommer reviewsen in här ja. It's all right. It's all right. Fun awesome. For a while. Ja, exakt. Great graphics. Vad fan, jag hade inte satsat så mycket på grafik. Men jag fick mer av reviewsen. 26 av 40. Oj, ja. Hur går det ihop? Jag vet inte. And that's the process. Keep making games, hiring staff and developing. Ska man tänka ut vad folk vill ha kanske? Man måste lära sig marknaden lite lätt. Ja, exakt. Men alltså, har vi sålt någonting eller? För att you have crates to deliver. Oh! Jag har fått noll cash. Exakt, för vi har inte sålt spelet än. Vi måste gå dit bort och sälja spelet. Så ta bilen. Eller gå vart? Finns det någon marknad? Någon svarta marknad? Ja, exakt, det finns en marknad man säljer. Så ta din bil och så hänger du med sen. Jag står ute för dig. Hej, hemma. Spelutvecklarna åker här. Ja, exakt, vi måste sälja vårt spel. Fan, vilket mysigt spel hittills. Vad säger du? Vilket mysigt spel hittills. Vi måste åka in till staden. Det är det här man ser vid sina spel. Vem fan sitter utanför stadion i små stugor och ser hur många spel? Det är nästan lite äckligt. Vi måste sälja våra spel. Här är det. Kolla, den här fabriken är den som skapar spelen. Hur fan vill du sälja här? Oj, det var för att det är en stor jävla röd pil i, som du har ovanför bilen. Som du inte sett alls. Okej, okay, så vi åker in här. Här har vi en crate. Okej, okay, en small crate. Jag hämtar den här. Men är inte det den... Pickup crate är Eva. Har jag också en sån här eller? Ja, det har du.
Har du tagit upp den? Ja, har jag den i bilen nu? Hur gjorde du det? Klicka på E. Håll i, ja, där, E. Nu. Man ska hålla i den. Så ja. Och sen går du till bilen igen och sätter dig. Och nu ska vi dra och sälja det. Så det här är fabriken, det är här de tillverkar spelet. Exakt, så det, nu har vi en box med spel liksom. Så vi sitter och kodar spelet hemma hos oss. Ja. Och så nu har vi producerat spelet till CD-skivor. Mm. Och nu ska vi sälja det. Vad säljer man då? Vi måste köra till själva butiken alltså. Ja, exakt. Det är en stor jävla pil ovanför bilen. Det här måste vi kunna hyra folk för att göra åt oss. Ja, det kan vi säga. Tror jag. Och jag är nyfiken på, för jag tror att våran arbetare kommer sluta jobba snart. Tror du? Ja, jävlar, någon kraschar. Det är jag. Jaha, okej. Vi ska in i det här huset. Mål. Exakt. Hoppa ut här. Vi ska sälja våra spel här. På övervåningen. Ja, just det. Man kan springa. Så här jättelångsamt med paket och så bara... Ja. Okej, så vi ska kunna sälja det... Computers. Då. Nej. Här, games! Games. Här inne. Hej! Här säljer vi. Ja, man går in här på rutan. E to drop off. Så! Och sen går du till affärsägaren här. Och sell games. Så! Nu har han det som på display. Thanks! Alla hyllor. Nice! Alla hyllor innehåller mitt spel. Och det står här, det var flera av alla! Fast mitt också. Jag vet, för dig så är det. Kampun på... Ja, okej. Okay. Och nu, sista steget, där vi ska klicka på release game nere i botten. Ja. Så. Och så nu kan vi kolla siffrorna redan in här. You can now view live information about your game here. Oh, cool. Ah. Vi får pengar nu förresten. Ja, exakt. Men profit, 700 spänn här tjänar mitt spel. Ja, jag har tjänat... Jag har tjänat mer än dig. Fan, nu har jag tjänat 1200. Jag har tjänat 1000... Du kan kolla på den här fliken på sidan där nu. Så kan du se live information vad som 1,7. Ja, 1,6 här sen. Okej. Okay. Nice. Frågan hur länge det här vi kommer få in profit för det här. Ja, det är ju frågan. Kanske hela. Ja, det beror på. Det märker. För du ser där nere, där står det att det är ett paket som är upp så. Det betyder att man är in stock. Och ifall det är en pil ner, det betyder att man måste leverera fler lådor. Det kan väl vara så att spelet tar slut. Ja, exakt. Vi måste skapa nya spel. Exakt. Eller ett likadant kanske. Ja, då åker vi hem igen. Åker vi hem, skapa ett nytt spel, bättre spel. Bättre spel. Vi kan räkna ut vad som liksom gick hem. Vad som gick hem. Vad de tycker om, vad de vill ha. Exakt. Head back to your office. Mitt and spel går lite bättre computer. Än ditt, faktiskt. Ja, fan. Lite bättre går det. Nu ska vi uppgradera våra datorer enligt hur du tror. Det tror jag är bra. Det tror jag är också. Det här är mitt sämre. Jag åker 120 km i timmen. Jag kan åka över gräset. Ingen som bryr sig. Det här kampen jobbar. Ja. Är du redan hemma? Mm. Jävlar smälla. Head back to office and upgrade your computer by clicking on your desk. Hur fan gick det där till? Frågan om man ska uppdatera hans skrivbord eller mitt egna. Ditt egna tror jag det. Det står upgrade your computer. Ska man då klicka på sitt skrivbord kanske? Ja, och sen uppgradera 40 000 kostar. Jävla dyrt. Ja. Så. Jag gillar att de rekommenderar oss att slösa alla pengar vi fick som han var vänlig och gav oss. Liksom. Ja. Okej, okay, så upgrade to unlock more models. Don't forget to... Jag såg inte mer. The requirements. Okej, men då sätter jag mig och skapar ett nytt spel. Sorry, you already have a game on sale. Wait until that goes off sale. Ja, det är så alltså. Alltså jag kan inte ha ett till just nu, nej. Men jag kan upgrada hans desk. Men vad kostar det då? 5 000. Ja, men det kan man göra. Alert! Game of sale! Nu kan jag... Och så ser man en game summary. Det borde komma för mig också när som helst. Jag tjänar 4360 spänn. Game of sale. 4,8 känner jag. Så desto bättre det gör ifrån så desto längre säljer det. Jag sålde 1700 kopior på den tiden. Det var för att vi satte så jävla billigt pris. Ja. Tror att vi kan. Men nu har vi... Jag har 86 fans. Vad står det? Den, jag har 123. 123 jävlar! Fans! Men då kanske man kan höja spelet. Eller höja priset. Ja, exakt. Då höjer vi priset. Nu jävlar ska vi inkassera det här. Okej. Okay, gör ett nytt spel. Fall. Och kolla! Det står här. Pengagrej här. Pengagrej? Ja, jag vet inte vad det betyder med. Jag ska göra samma boosters! Typ av vi har en boost just nu för att vi har börjat få fans. Ja. Okej, start gör ett spel, jävel. Game selected, yes. Nu har jag gjort en tycoon, så jag tänker action. Animal, nu. Absolut. Animal igen. Namn, ja, men vi kör ett namn. Ja, men det är samma för mig. Jag har action nu. Jag kan inte köra action racing. Nej, det får bli animal också. Det får bli animal. Vad ska jag heta nu då?
Ja, just det, vad fan ska spelet heta? Dieseldöden, så. Mitt ska heta Manglarna. Och Company. Okej, okay, finish. Det var ett grönt spel en gång, yes. Tror jag går hem. Jag tror att gult är bra. Nej, vänta, jag måste ha rött för att det är blodigt. Och sen, det här ska vara på PC, för market share är PC. Det är bra med PC. Alla är på PC. Jag vill ha multiplayer, men det requires servers. Man måste bygga servrar i sitt kontor. Nu ska vi göra pris dock. Ja, jag tänker faktiskt höja ganska mycket. Jag har lite mer fans än du har, så det kanske... Vad sitter och skryter? Jag kör på 12, ja. Ska satsa på det här, vet du. Ja, men fan, om du kör på 12, tänker jag också kör på 12. Ja. Eller... Sounds. Vi kör höga graphics. Jag kör 15. Nu. Det verkar som att folk gillar graphics. Nej, jag kör inte 15. Jag kör 10. Ja. Okej. Okay. Graphics definitivt en action shooter. Ja. Men alltså, om min jävla gubbar slutar... Får han lön? Varför kan han inte få lön? Han blir ju glad av det. Jag vet inte. Finns det något sätt man kan göra honom lycklig på? Nej. Jag vet inte. Jag har inte alls mycket pengar nu. Det här måste lyckas, det här spelet. Ja, jag har. Men du... Ja, vad fan. Alltså förra gången hade vi ändå 50 000. Ja. Och vi tjänade inte så mycket. Vi måste tjäna mycket nu på det här. Ja. Så, nu är en pil där nere. Nu kan jag gå och hämta ut mitt spel. Kan du det? Mm. Ja, just det. Man kan ju gå dit under tiden det developas. Hä? Jag kan åka dit nu under tiden det developas. Just det, fan. Det kan man göra. Är det du som åker det? Ja, jag kör. Fan, du ligger före mig, din jävel. Men inte i försäljning. Ja, nu får jag scoren i bilen så här på telefonen. Jag fick 71 i skår! 71? Vad fick du? Jag kommer inte ihåg. 50 någonting tror jag. Eller jag kanske fick liknande. Nej, jag vet inte. 71, det är skitbra. Folk tycker det är askul. Vänta, vad fan är fabriken nu igen då? Här ska man köra ner. Är du ju... Oj, vänta. Åkte jag hela vägen hit? Vänta. Oj, fan. Hej. Hej. Har du något paket som ligger här? Jag ska kolla. Jag har ingenting. Och jag kan inte se någon pil heller. Det står pil neråt. Jag har ingen pil alls. Nej. Vänta! Du har ingenting heller. Men... Ja, exakt. Jag kan fortfarande inte hämta det, typ. Eller... Ja, request small. Ja, man måste requesta den. Och sen kommer den ut. Så. Mm-hmm. Och så står det Stansites crate på. Okej, så man requestar en crate. Så om jag requestar en större crate, då är det mer spel. Men det kostar mer. Ja, vad kostar det för oss nu då? Ingenting. Eller? Lite grann kanske. Fan, lite pyttig kanske. Ja, jag ska åka och lämna in mitt spel i butiken nu. Jag med. Full gas dit. Full gas. Var det här huset där du? Ja, här. Mall. Mm. Ska vi se om mitt spel kommer ut här på hyllorna. Ja, jag vill kunna köpa en asgrym ny bil med det här spelet. Sell games. Thank you. I put them on sale. Release game. Så. Nu är dieseldöden ute på marknaden. Ja. Fan, mitt spel kommer ta ut ditt spelande. Nej, tror jag inte. Tror du det? Ja, mitt spel. Vi kan ju jämföra sen. Så där. Release game, för fan. Nu fan, nu ska jag sälja så jävla bra. Tror du det? Det tror jag. Jag får redan in cash här, vet du. Ja, va? Hur mycket har du sålt hittills? I och för sig, vi har haft dem olika länge. Jag kan kolla. Jag har förtjänat 2000. 2008. 2008? Nej, alltså 2008 nu. 3000? Nej. Jo. Jag har tjänat fortfarande 2008 bara. Jag har sålt 225. 305 nu. 4200. Oh, det stod där också. Det stod när det går off sale. Kolla, goes off sale in 14 weeks. Och vad fan är 14 weeks? Ja, du. Jag vet inte, men jag har 200 fans. 189. Fan, har du gått om mig? mitt spel gjorde så jävla bra i reviewen. Vad fan? Folk älskar mitt spel, de som reviewar det. Och inte nog med det, jag tror namnet också bidrar till det. Manglarna och Company. Tror du att namnet spelar roll? Nej, jag tror inte det. Hur mycket fans har du? Jag har 264. Vad fan, jag har 202. Jag ska fan börja jobba mitt nästa spel direkt. Jag har fan 8000 här. Men jag får inte råd att köpa ett nytt spel. Det kostar ingenting att göra ett spel. Min worker är så jävla ledsen. Hans happiness är på 13. Min är på 47. Va?
Behöver man fler sådana här kanske? Restock! Game of sale nu. Du, man kan restocka sin water-grej. Hur mycket sålde du? Just det. Jag har 8800 just nu. 5 och 9. Jag är klar alltså nu. Ja, du är klar med den? Ja. Ja, men min är off-sale i 9 weeks. Det är aslång kvar för mig. Va fan? Men vadå, så du ska få pengar i 100 år? Jag har 10 000 år. Jag har sålt nu. Fan. Där när jag säljer som jävla snubba så. You can now make another game. Jag tror det här är det bästa spelet. Ja, nu kom game summary. Jag tjänar 10 000 på det. Jag sålde, game price var 10 och jag tjänade, eller jag sålde 702 stycken. Okej, okay, jag ska göra en action, ett actionspel här. Okej, okay, jag ska göra, nu ska jag göra en RPG.